We have information regarding the disembarkation on arrival. Due to security reasons, we ask you to wait for the announcement to go down to the car deck. Ja, då har vi sovit en natt här. Och Zorro dricker vatten. Har precis fått mat. Och nu ska vi packa ihop och dra oss ut. Vi vet ju sedan gammalt att de är rätt dåliga på att ropa ut i högtalarna. Även fast de säger att de ska ropa ut i högtalarna när man ska ner till båten. Så vi testar att gå ner till bilarna, menar jag. Men ja, Zorro, han bajsar och kissar ju på kommando. Han har ju både bajsat och kissat igår och idag på den där lilla gröna gräsmattan. Så det är häftigt. Men ja, nu ska vi anlända till Sverige för första gången med Zorro. Det blir spännande. Så häng med. Tydligen är ju för kallt klädd. Nu är vi nästan framme i city här. Ja, där står det några husbilar och väntar på att få åka till Kiel. Där står det faktiskt en nästan likadan som våran. Jag ser ingenting, solen bländar mig. Ja, vad är solglasögonen när man behöver dem? Vi sa att vi inte behövde. Nej. Ser du där borta? Det är nog en franka som står där. Ja, det kan vara. Men den påminner om att den kanske har soffa bak. Har du tryckt på knappen? Ja. Men då kan vi inte komma ner. Number 9. Bend your knees, please. Ja. Nej. Ja. Kan han få gå och kissa en gång? Number 9. Bend your knees, please. Känner du igen det? Nej. Det är SOS-sällskapsresan. Nej, vad heter den här? Snowroller-sällskapsresan. Hej. Hej, hej. Det här är Göteborg. Det är nästan staden som jag växte upp i. Göteborg. Hur känns det, älskling? Ja, det är skönt att solen skiner. Ja, men? Ja, det är skönt att solen skiner. Ja, man känner att det är kallare i luften. Ja. Men nu är det fortfarande morgon också. Men vi vet ju att det är kallt. Men det är skönt om man vet att hissen inte funkar ner till våningen man ska till, att då är man inte tillåten att gå ner. Nej, det är ju bra. Vi måste ju, vi får inte bli senare den här gången, för då kan de inte ta ner övre planet. Nej, just det. Men nej, då får vi bli sena. Får de vänta på oss? Ja. Var bor de här, frågar de. Vadå räckplåt? Det har de inte reggat. Okej, vi får söka igenom alla hytter, säger de då. Spännande så. Alltså, nu har jag så mycket material för den här övergången, båtfarten. Hoppas den har tagit typ 2 minuter att se i film, liksom. För den har tagit väldigt mycket inspelat material, helt enkelt. Men nu när vi kommer hem till Kungsbacka, till mina föräldrar, då tar vi och pausar filmandet en liten tag. Det tycker jag. Ja, tills vi åker igen. Ja, du måste redigera. Ja, jag måste ligga i hög tempo för att redigera nu. Men vi får väl se hur mycket filmer det blir på resan upp här. Jag vet ju att vi har kommit till Spanien nu när vi står här i filmen, så har vi kommit till Cavagården. Jag håller på att redigera. Nej, för du tog ju inte med dig så du kunde redigera igår kväll. Nej, men det var rätt skönt. Titta på tv och chilla. Och var helt offline. Alltså, din väska är ju öppen. Ja, kan du stänga den? Var den hel öppen? Ja. Det är väl någon som har tagit en MacBook då? Va? Det är väl någon som har tagit en MacBook då? Nej. Nej, ska vi ta och gå och kolla hissarna eller? Ja, de är ju typ i hamn nu. Ja, men det är
Det gungar ju inte så mycket längre. Så vi testar. Tack. Fan vad mycket svenska bil. Exakt. Är det en ja. Jag tycker jag känner igen mig. Ja, YouTube. Det är det jag spelar in här ju. Så är det. Ja, det är samma. Jaha, var det så då? Då får man dra igång 12 volten igen då. Ja. Den vita lastbilen framför oss kommer definitivt inte ut. Och jag tror inte vi heller kommer ut. Jag tycker jag ser någonting där framme. Ja, nej, vi kommer inte ut framåt. Det är ju en nivå ovanför där framme. Som har bilar på sig. Åh, nu ska vi se hur batterierna mår. Ja, just det. Om jag når. Välkomna, vad önskas? Frågar morsan. Du får skriva på din messenger, eller vad heter det, Whatsappen. Kaffe och macka skriver. Ska vi se, 94% av batterierna. Just nu drar vi 4 watt. Det är bara för elen igång. Ja. Mm. Men man undrar ju vad vi drar på då. Ja, för ingenting är ju... Ja, du startade ju pumpen. Ja. Ja, vi har en sån här Victron-chant. Ska vi se om han framför nu börjar starta. Ja. Victron-chant i alla fall har vi. Som berättar hur mycket laddning det är på batteriet och hur mycket vi drar. Och hur lång tid vi har kvar på batteriet och om vi drar exakt i den här hastigheten. Så just nu har vi 10 dagar batteri. Det är bra. Men sen vet man inte hur de mår och det hoppas vi ska få testa. Snart via någon som har en sån här batteritestare. Så kan man få informationen om man får replace. Det kom våra grannhundar va? Nej. Var det inte en liten hund? Nej, jag såg inte. En hund i alla fall. Ja, nej, det var inte då. Nej. Jag såg bara väskan hon hade. Ja, den just var det. Inte så stor så att man... Nej, men den var ju nästan så ja, storlek. Ja, det var den kanske. Men... Inte väskan. Nej, det var ju det. Ja, exakt. Tyckte man. Ja, nej. Det är kallt här inne. Mm. När vi kommer ut sen ska vi gå... Du har inte startat all det värmen va? Nej. Tänk om man ska gå ut och göra det sen. Men vi ska ju ändå... Vi måste ju ändå starta gasen. Ja, exakt. Men när vi kör så kommer ju kylen... Den drar ju inte igång nu. Nej. Den kommer gå på batteriet, tänkte jag. Men vi stannar. När vi har kört av så stannar vi och så bara kör. Mm-hmm. Kanske var så. Bara, hallå, skynda dig nu då. Ja, jag tror det var mer... Ja. OK att köra ut. Åh, Sverige! Var det Frankia? Den soffan var. Mm, det var det. Har du passen redo? Nej. Jo. Här. Här kommer jag på. Jag måste stänga av. Ja. Då har vi kommit in i Sverige. Och vi har smugglat in dig, Zorro. Vi behövde inte visa någon pass. Inte på varken oss eller på dig. Oj. Han behöver blåsa. Nej, jag skojar med. Ja, han behövde kaffe. Ja, exakt. Jag förstår honom. Ja. Ja, nej, men det kändes ju konstigt att vi inte ens behövde visa. Men det är klart, vi var ju svenskreggad bil. Mm. Alla svenskar får ju komma in i Sverige. Ja, exakt. Eller? Ja, exakt. Och nu är det ju inga... Alltså, jag tror vi fick med på kameran där. Åh, det är is! Nej, det är ju sånt som har trillat av. Trillat av. Ja, men ändå. Vad sa du? Tror du att vi fick med på... Till poliserna och det som stod där va? Ja, det tror jag. Mm. Ja, jag hoppas det.
Och de vill ju inte titta på våra pass för att vi är från Sverige. Då behöver man inte visa upp pass och vi kunde frakta med oss fler människor här bak utan att det märktes. Nu kan ni resa er upp. Nej, det var inget. Och Zorro fick komma in i landet utan att visa sitt pass. För han visste ju inte ens att det var en hund med, tror jag. Nej, exakt. Fast vi har ju reggat det på båten, så skulle de vilja kolla att det, alla hundar som kommer in, så skulle de veta att det, nu kommer det 500 liksom. Ja. Vi har bara bokat en djurhytt. Ja, men det gör väl inte alla. Nej, men jag menar, de vet ju inte vad det är för... Nej, just det. En struts har vi med oss. Ja, precis. Ja. Ja, då är vi i Hisingen. Eller ja, det är vi inte alls. Jag skulle säga Majorna, men det blev helt fel. Ja, vi är i alla fall på väg söderut nu mot Kungsbacka. GPSen är med oss. Mest min, inte din, för den har vi inte kopplat in än. Men ja... Kaffe och macka i Kungsbacka. Det rimmar. Bra. Gör du? Ja. Säg det en gång till då. Mot kaffe och macka i Kungsbacka. Ah, nu hör jag det. Ja. Det är både roligt att vara tillbaka här och konstigt. Men jag känner inte så här... Så här, gud vad sekt att vi är tillbaka i Sverige. Så känner inte jag just alltså, nu. Alltså det är ingen avsky. Nej, exakt. Vi hatar inte Sverige. Eller Sverige. Nej, men... Ja. Nej, men det är klart det är konstigt liksom. Ja. Men vi vet ju att vi ska åka Spanien igen, så att... Ja. Då behöver man inte vara så deprimerad för att veta. Och det blir lite, lite varmare. Hade vi kommit hem nu och det varit november och det ska bli kallare, det hade varit lite jobbigare. Linda skrev, tjejen undrar när ni kommer hit. Ella sa att det är raka vägen hit. Vi längtar efter er. Oj, vilka träd som står mitt i rondellen. De var bara små buskar när vi åkte. Nej, jag hänger. Inte en mask. Så långt ögat kan nå. Inte en droppe snö. På flera dagar. Med en ratt i min hand. Och i sandaler av stålhätta. Så vandrar vi fram i kylan idag. Och nu tänker ju folk att vi kommer parkera bilen och gå in och bo i ett hus. Ja. Men vi bor ju fortfarande i husbilen. Ja. Vi råkar bara få en fast plats med el. Ja, exakt. Ljusblåa dagar. Segla förbi. Och där är det frost på marken nu. Fy vad hemskt. Får du tuta. Åh, vilken fin dörr. Den var mycket finare i verkligheten. Men kom ut då. Det är kallt ute, de kommer inte komma ut. Jo då, jag ser en skugga. Öppna fönstret. En riktigt fin dörr. Hej! Jag är inte redo för kameran än. Ja, nu är du inne i buskarna liksom. Ja, du måste vrid om liksom. Du har snygga takpåsen här. Ja, exakt. Ja, det är bra.
Ja, det är så jävla nära. 5 centimeter, det var ju 3. Topp. Du vill inte ha dörren på 10 meter för mig henne, det är ju där som det är. Ja, precis. Kommer du förbi där då? Vänta lite Tommy. Oh, jag tror det blir bra. Tänk på att inte köra automatiskt nu. Inte köra automatiskt med stödjan. Vill du ta upp? Eller nej, det var jag. Ja, tack. Kolla, förberedd med raggsockar. Mm-hmm. Gött. Svensk mark. Jag går på svensk mark. Hej på dig. Här är vår, det blommar på busken. Ja. Ja. Det är så. Ja, det blev jäkla tajt, ja. Ja, 6 centimeter kvar. Och så står den lite snett också. Det lutar lite ut, men det gör väl ingenting. Det är bättre det än att du lutar på taket. Ja, exakt. Kanske för mycket eller? Det beror på hur... Ja, vi får känna på det. Så vi får parkera om. Ja, här bor vi. Eller mina föräldrar. Ja, välkomna, välkomna. Björn ska bara ta bort en gren där så han inte är nog fler gren. Sådär, ja vad duktig du är. Kan ju kissa. Alltså på båten ja. Så var det ju bara en sån här liten gräsplätt med en järnstång på. Ja, och alla hundar kan kissa där. Inga konstigheter. Var det så konstigt hej på det? Det är länge sedan vi såg. Ja, vad fin du är i pälsen. Vad fin du är i badat. Jag kan tänka mig det. Var det båtbad? Han kommer att tänka på badet där. Ja, nej men vi, vi nöjer oss med filmandet för idag. Och, eller idag, i alla fall nu. Så ska vi gå in och käka lite frukost, lite kaffe, macka. Och sen ska vi hitta vintertäcket så vi får på det. Så att det inte blir så jäkla fuktigt och kallt. Jag är lite missnöjd med att den står och lutar. Men det får man väl ta. Vi fick ju precis plats. Buskarna är vi redan inne i på den sidan. Och taket är ju väldigt nära där. Men den står ju fint där. Det var där vi började vår YouTube-resa när vi stod här. Så nu har vi nått full cirkel. Så om ni vill se på alla de här avsnitten kan ni hoppa tillbaka ungefär ett år. Eller ja, bland de första filmerna så står vi här och packar bilen inför vår resa. Men nu, tack så mycket för att ni har tittat. Ha en fortsatt trevlig dag. Sätt gärna en tumme upp på den här videon så, som en hälsning till att vi har kommit hem. Så tack för de hälsningarna i förväg. Gött. Nu blir det frukost. Innan du öppnade. Ser du vad snyggt det är? Du ser väl dörren? Ja. Ja, jag tycker det. Om du går där så går du med den i huvudet. Varsågod. Ja, det kan du göra sen, men du kan göra det sen. Tja! Välkommen! Tack! Det var länge sen. Ja, ända sedan oktober. 5 månader sedan ungefär, va? Ja, oktober var det. Ja. Då var det någon som fyllde 79 år. Ja, nu är vi inne på 120, du och jag. Ja, precis. Vilket bäst. Ja.